Hej allesammans och välkomna tillbaka till den här månadens Look Fantastic Box. Idag har jag tänkt öppna den här boxen med er. Jag hoppas att det blir en ganska snabb video. Om ni väljer att starta en Look Fantastic prenumeration, glöm inte bort att använda min länk här nere så tjänar jag lite pengar eller poäng eller någonting. Så jag kan driva den här kanalen vidare. Men nu tycker jag att vi hoppar in. Innan vi kör igång bara det absolut sista här, kom ihåg att jag tävlar ut en sån här spegel, alltså en sminkspegel ifrån Mirror Mirror. Och det gör jag, jag lägger den här uppe och kanske här nere. Så glöm inte bort att tävla där. Nu tycker jag att vi kör igång. Och det här är alltså Look Fantastics januari box och årets första Look Fantastic. Så, nu kör vi helt enkelt igång. Kan vi se om jag får upp den. Den är jättefin, jag älskar det här ljusblå, jag tycker att det är en av de finaste boxarna som vi har haft här faktiskt. Nu ska vi se här hur jag ska ställa ner allting. Allting verkar vara blått här i, precis som vanligt skulle jag säga. Sedan har vi också precis som vanligt fått en L-tidning och det här är alltså då The Year of Speaking Up. L och det är Chrissy Teigen på, hon är svinsnygg. Hon är där på framsidan. Superkul, som vanligt man får alltid en L-tidning i miniformulatet. Formatet. Så det är alltid lika roligt tycker jag. Nu ska vi se, allt är blått inuti också, kräftpapperna. Nu ska vi se här. Okej, lite saker som jag känner igen och lite som jag inte gör det. Så då kör vi det första som jag har testat innan och det är Dr. Pawpaw Original Balm Multi-Use Soothing Balm with Natural Pawpaw for Lips, Skin, Hair, Beauty Finishes och Cuticles. Och den här är cruelty free och vegan. Vi har fått en sån här, jag antar att det var i Glossybox kanske. Det är alltså en lite vaselin liknande produkt. Det är ju inte vaselin men alltså den är lite vaselin liknande. Och jag brukar använda den framförallt på ansiktet typ när vi är ute lite längre. Där jag vet att jag blir torr, som till exempel läpparna. Inte så mycket för att återfukta utan snarare för att skydda. Och jag tycker jättemycket om min sån här, jag har dem i två olika färger. Jag har den här som är The Original, sen har jag röd också som jag tror är precis samma produkt, den har bara lite doft eller lite smak eller vad man kallar det. Så den här är jättekul att få, som sagt jag har redan testat den så blir inget nytt för mig men ändå roligt tycker jag. Sen är det en sak till som jag har testat innan och tyvärr inte tycker om. Och det här är i alla fall Banana Setting Powder ifrån Pierre Robert. Jag kan inte uttala det. Eller heter det så? Nej, Bella Pierre, förlåt. Bella Pierre heter det. Och vi har fått den här förut också och jag tror också att, eller jag vet att vi fick en sån här i någon av kalendrarna. Jag vet att det här är en väldigt omtyckt produkt men jag, på mig är den här alldeles för gul. Det är ett bananpuder, det är ett ganska ljust gult puder men det blir bara konstigt på min hud. Så jag kan tyvärr inte använda den här, jag tycker annars om det. Men det är ingen, alltså själva formulan tycker jag om, men jag kan inte använda den på mig själv. Vilket är synd, ni ser att den är ganska gul. Men det är lugnt, jag lägger den i en liten giveaway pile eller en sån här ge bort till mina nära och kära hög. Så det är lugnt, kul ändå tycker jag. Sedan är det Coconut Skin Smoothie Priming Moisturizer. Nu slänger jag L-tidningen i marken. Det här är i alla fall First Aid Beauty Coconut Skin Smoothie Priming Moisturizer. Och jag kommer inte använda den här, jag är lite känslig mot kokos, jag får lätt finnar eller blämmor utav det. Så jag kommer inte testa den själv. Däremot så tycker jag det är kul att få First Day Beauty. För att jag tycker att det är ett härligt märke. Jag har inte testat super mycket men jag skulle kunna tänka mig att testa desto mer. Så kul produkt och det är alltså en Base Hydrant. Så att apply evenly over clean face. Så jättekul men som sagt tyvärr kommer inte jag testa den heller. Sedan är det någonting, det här är en extra produkt tror jag. Brukar vi få sex produkter? Hur som helst, det här är en produkt i alla fall. Och det här är ett popband. Och det här är alltså, vad heter det? Hårborst, eller tofsar som inte ska skada på håret. Det är som små mjuka, mjuka band. Jag gillar såna typer av hårband. Så det blir säkert jättebra. Och det står också, alltså det är i collaboration med Look Fantastics. Sedan är det en sheet mask. Och det är Marine Gold Dust Sheet Mask with Real Gold Dust Marine Collagen Plumping. Och det här är från märket Vita Maskes. Och det är alltså en sheetmask helt enkelt och den är full av kollagen och så. Ser bra ut tycker jag, bara sådär att titta på ingredienserna direkt, inga alkoholer högt upp. Inga, det är lite parfym men det verkar vara i slutet och så. Så jättespännande. Jag gillar sheetmask så jag har väldigt många, det här är de som jag har ställt fram nu som jag ska försöka använda slut på.
och testa och lite så. Så den kommer väl också hamna där i. Men kul tycker jag med en sheet mask. Det är verkligen en sån bra grej tycker jag att testa i en box. Om man hittar lite nya favoriter. Amazing. Och sist men absolut inte minst i den här lilla boxen. Det är Swell Ultimate Protect and Renew Serum. Och där är alltså en... nu ska vi se. Vad ska man säga? En... ja men typ ett serum för håret. Det är alltså, det står så här: Ultimate Protect and Renew Serum smooths, adds gloss och conceals split ends, giving state of the art heat protection and the ultimate professional finish. Så man lägger alltså i den här håret i blött som ett serum till håret innan man stylar och så. Kul, jag har verkligen blivit mer intresserad av hår och vill lära mig mer utav hår. Jag är väldigt dålig på det, jag kan platta lite så här som jag gjort idag. Jag kan sätta upp en liten halfband och jag kan knappt fläta mitt hår. Men jag vill verkligen lära mig, så det är alltid kul när det kommer lite nya produkter. För det är inte nödvändigtvis någonting som jag köper själv. Superrolig box tycker jag. Inte super mycket som jag själv kommer testa. Det som jag kommer använda är väl kanske de här tre grejerna då. Som jag pratade om sist. Pudret är jätte, alltså det kommer någon annan i min närhet bli jätteglad över. Och Dr. Papa är ingen dålig produkt, men jag har den som sagt redan. Och den här vågar inte jag testa då av obvious reason I talked about. Så det var allting för den här gången. Jag har inte så mycket mer att säga. Jag älskar Look Fantastic, det vet ni. Och jag tycker att det här var en skitfin box verkligen. Tror verkligen att man skulle bli nöjd för innehållet om man då inte har testat så mycket som jag har, ni vet. Ni vet hur det är. Så tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Ha en jättebra dag. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!